Ja. Yes, vi kör lite bomb i så här. Fan. Jättegod. Vad fan är jag? Nej. Vi dog. I'm with them. Så vi är inne nu. Vi är snart inne och sån här. Ja, man kan inte spara det. Men hon följer efter mig. Nej. Jag tror att han här gubben är mest enkel. Men gå! Ja, fuck. Fuck off, motherfucker. Fuck off, motherfucker. Fuck. Ja, när det blir 2 minuter slutar vi. Okej. Eller 3 minuter kanske. Eller. Vi försöker igen. Det här är sista gången. Jag kör med dig för du. Han här har vunnit varje gång jag kör. Skojar inte. Jävlar vilken nice bana. Johan. Elmi. En dammstig. Man det är jävlar det är en jävla krabba där inne. Jag vill döda. Här ska jag se. Jag vill möta krabbis. Ja. Nej. Vad fan då? Det här var allt av det här videoklippet, så vi hörs.